1321 eller 1312 till och med. 1312. Bestäm en ekvation för en linje genom 3 och negativ 2. Så har vi 3 och negativ 2. Sen vi skulle ha k. A är lika med, k är lika med 4. Vi gör så här. Så. Jag ska göra här nu, så att det. Och jag ska använda en punktsform som säger så här. I så tar jag i sub 1 är lika med k. X så tar jag med x sub 1. Så ser ni att vi har en punkt som vi kan använda där. Och vi har k redan. Så när ni har en punkt och ett k-värde. Så här kan ni använda en punktsform. Då använder vi det. Så har vi i. Så har vi negativ 2 där. Negativ 2. Subtraherar med negativ 2 är lika med k som är 4. Multiplicerar med x. Subtraherar med 3. Vi förenklar. I är där med 2. Och sen vi har 4x. Subtraherar med 12. Sen vi subtraherar båda led med negativ 2. Så att vi har bara i kvar här. Här är 0. Så har vi 4x. Subtraherar med 14. Så vi tittar på b. K är negativ 3. Så vi ska använda en punktsform igen. Så har vi i subtraherar med negativ 2 fortfarande. Är lika med k som är negativ 3, multiplicerar med i parentes x subtraherar med x sub 1 är fortfarande 3. Så har vi, förenklar vi, i plus 2, så har vi negativ 3x, och därmed 9, subtraherar vi båda led med negativ 2, så har vi den här är 0, så har vi i är lika med negativ 3x, och därmed 3.